Jeff ställer fram en ny flaska vodka direkt ur frysen. Kokpunkt och fryspunkt och tre hungriga män däremellan. Kroppkakorna var tillverkade av en tant i trakten. De var perfekta. Återhållet kryddade, men det var lätt att åtgärda. Vi åt varsin direkt. Blev törstiga, släckte törsten med öl och så blev det dags för en sup. Jeff sjöng en rysk visa som säkert hade 30 verser, men Tommy fick honom att sluta efter två. Vi skålade. Tommy och Jeff pratade mycket kort om någon människa de hade att göra med och som tydligen var krånglig. Ryssen lyssnade noga på Tommy med en respekt som var mer än bara artighet. Tommy hade ett gott rykte, förstod jag. Han var känd som en pålitlig person, en knegare som kommit upp sig. Ryssen representerade en industri med så stora resurser att de kunde köra över vilket motstånd som helst. De var immuna och kunde tillgripa hot, våld, tvång om de behövde. Men det räckte oftast med pengar. Jag hade råkat ut för folk som han förut. Män som varit framgångsrika med pengar och inflytande och makt över andra människor. Haft sina payrolls, plockat fram gåvor, erbjudit förmåner, kört med smicker. Men folk som inte ville bli fast kunde reta dem till vansinne. Folk som avviker genom att avstå.